Hello, and good morning, and welcome to another Hang with Alexio. Today, it's Daniela's birthday. Woohoo! Så vi ska på party. Nu är klockan 7 på morgon. Och jag skojar bara. Klockan är 7 på kvällen. Och nu är jag snart klar. Jag har just målat naglarna lite purplish. Och nu ska jag vänta på att det torkar, så jag ska hitta några kläder. Och sen så ska vi typ fara och fira Daniela, som sagt. Det blir skitkul. Så, yay! Okej, Daniela kör presentöppning. Ja, det eller ja, du kan vara lite till lite. Öppna den. Okej, nu är det är jättetråkigt. Det är en nyckelring. Det är jättetråkigt att det är julpapper. Ja, det blir ju lite fel, men det är typ det enda man har. Vad är det fel? Är det tomt? Nej, det är där. Det är en jävla nyckelring, hallå. Alltså, du kommer bli jätteglad, jag tror jag faktiskt. Dyk! Oj. Oh, det var ju lite roligt faktiskt. Öppnar den? Öppnar den? Det är två! Och nu börjar du gråta efter svampen. Ser du vad det står? Ja, de hade inte ditt namn. Och de brekade. Åh gud, de har fått en nyckelring där det står. Anna. Och så en liten snabbis. Åh gud. Tack. ja, du kan ju få det här först som jag inte hann slå in. Och så är det trasigt. Det är funktionellt ändå, men jag hann paja det någon gång. Det är funktionellt även fast ja, jag var jättearg med det. Jag tror att det var jag som pajade det, men okej. You will survive. Är det toap? Ja, så du kan bajsa mycket ikväll. Tack, det var bra att använda. Ja, då har vi. Jag tänkte det, 2-in-1. Alltså jag vill ha en liten alkohol. Oh! Ja, den här hände i cykelkorgen tror jag. Okej, där är din seriösa från mig. Hoppas jag inte. Jag håller kanske bara nej. Jag får på pappan. Var det här du tänker på? Outfit? Ja. Oj, oj, oj. Spänningen är olidlig. Nej, det har jag inte. Visst är de fina? Vad fina de är. Får jag se? Kolla. De måste ju verkligen byta. Oh. Ja. Nice. Jag är väldigt här. Okej. All around the world. Tror du kan dra ut den? Vad är det för då? Ett fönster! Vänta, jag tror jag har sett sådär liknande, för jag tänkte köpa det. Det har jag aldrig slut. Nej, det gör det inte. Jo, det. Och den där vill jag ha så mycket för den. Ja. Är det slut efter den där? Ja. Ja, bra. Äntligen. Ja. Vi kan få lite musik från farligt. Okej, jag tror inte jag har den. Sådär har jag också sett. Det kör mot dig. Vad står det? Central Perk Mug. Visst är det där om man har fint? Ja, jag tyckte det var jättefint. Åh, vad kul. Men stoppa tillbaka den. Jo. Åh, så kan du bara upp. Collect them all, vi ser fler. Ja, så ska jag visa, jag och Angelica bytte julklappar. Och då fick jag en boyfriend, kudde! Så att nu kan jag inte behöver inte säga att jag är singel längre. Och kolla på den här. So beautiful. Gud, tack. Men den där stora är så tung, jag tror det är därför han har lossat. Ja. Så en till. En liten T-rex. Focus, bitch.
Jättefina. Jag får testa att plugga i sin telefon. Så ska Daniela köra en liten frågesport om hon själv. Jag hoppas de här är svåra. Se hur mycket vi känner till. Om henne själv. Hur mycket ni känner. Säg mig. Men sluta. Är ni jävla mattetekniker eller? Okej. Okay. Fråga ett. Ja. Jag vill inte göra det. Okej. Okay. Vilket land har jag inte varit i? Ett. Jaha. Norge. Va? Norge. Ja. Ja. Kryss. Kanada. Två. Tyskland. Fan vad svårt. Ja, den där. Eller den... den fan vad lätt. Men... kolla! Åh! Oh! Johanna! Ja. Jag vill bara vända på pappret om det. Jag vet. Vad? Man ska bara skriva. Eller så. Ja, men det kan vi göra precis. Varsågod. Det har varit så mycket pengar. Okej, jag får gissa hela. Sluta. Okej. Okay. Men jag såg det. Man cry baby. Nummer två. Vilken är min favoritmaträtt? Ett. Spaghetti och köttfärssås. Kryss. Blodpudding. Två. Pizza. Vad sa du först? Jag är klara med det här lilla frågesporten. Jag tror att jag vann. Du har säkert haft fler. Men dig? Ja. Jag har fyra. Hur många fick du? Men jag har också fyra. Hur många fick du, Alex? Fan, det blir sju. Hur många fick du? Fem. I don't know you. Alex. Sju. Du? Jag trodde jag vann. Fyra. Ja, typ. Men du var ju fan. Ja, men jag... Men hallå, jag då? Den enda... Fyra ändå jävligt ut också. Alex, du ska jag gå på toa. Ja, den enda jag hade kunnat ta det här med anställningen. För jag tänkte det, jag sen bara... Men jag tänkte inte. Nej, just det! Vadå? Nu är jag ju med på det. Fuck! Nu förstår jag. Jag tänkte på MQ. Jaha. Jag tänkte inte ens på det. Alltså tänkte jag tänkte MQ. Också på MQ. Ja. Fuck my life. Ja, för jag bara, vad fan, det var väl jag satt och tänkte, jag bara nej. Helvete. Jag tänkte så här, det enda hon fick göra var ju att vika kläder. Ja, eller hur? Dagen. Så här varje torsdag, vad fan det var, du var så sur och jag bara, det var väl ingen jävla anställning. Det hon. Fan, jävla skorätt. Ja, okej, okay, det hade jag kunnat ta då. Det var lite kuggigt, va? Ja. Lugnare. Men återigen, för att ta upp gamla minnen. Ja, men eller hur? Ja, när vi var i Stockholm innan vi skulle till Frankrike. Det här tål sig att berättas igen och på kamera. Då fick vi... Jo, men för då hade vi ju lånat Kalles syras lägenhet eller vad fan det nu var. Så vi skulle sova i en natt innan vi for till Frankrike. Och sen så bara, ja men ni ska stanna här i lägenheten. Och vi bara, ja absolut Kalle. Och sen bara, ding ding ding. Och det for vi ut och så gick vi så här. Och sen så kom Sandra på såklart att hon ska vara lite international. Ja, det var jag och hon. Ja, och jag missade att vi fick egna namn och allting. Ja. Och sen så träffade vi, var det två killar? Tre tror jag de var. Ja, i alla fall. Och så började ju Sandra prata engelska med dem. Och de bara, men ge, du vet, man pratar på svenska, så bara, men ge, vi vet att det är svenska, så typ såhär, vad var det han sa? Men typ såhär, ja men prata svenska. Och hon bara, no, I don't speak Swedish. Ja. Nej. Och så sa han ju det på svenska, och då var det ganska obvious att hon var svensk, eftersom hon fattade vad han sa. Men sa han inte också, bara, men du fattar ju vad jag säger. Ja, men sen då började ju alla vi skratta, och så var det ju helt kört för honom. Och sen bara, jaha, då skulle hon ju bara, what, I don't understand. Eller, du vet, och hon bara, no, I don't speak Swedish. I don't understand Swedish. Och man bara, ja. Det var lite. Men Alex, vad var det du sa när vi var i Stockholm? Det var någonting med plattan. Ja, vi gick ju förbi plattan. Ja, okej. Nu kommer det. På plattan, du har pussat så vi har kramat. Ja, jag vet inte. Jag har inte skålstad. Jag vet inte mycket det här är. Skål, tjejer! Det här är jättemycket. Men tänk att shoppa. Är det här bara sours? Det här är större. Vi har fått en 12, va? Kör du, men du behöver inte ta av. Skål! Det var inte så starkt. Skål! Alltså det är så jävla gott. Ja. Det känns väl inte. Jag har inte tagit på vår del. Han har båda vid oss. Flyttkartongen. Ella, drick nu. Du rysk kör. Lyck upp dig. Ella, du rysk. Fram inte ut med nu. Fast det är jag som brukar köra. Det kan vara glad att man har en kalvenöjde. Ja, man. Ja, det var jävligt stark äppelsaft. Ja. Okej, nu är det bara skolan. Ja. Ja. Det var det. Ja. Okay, är ni med nu? Är ni med? Makes you happy! It can be the best if it makes you happy. Then why the hell are you so sad?
Crazy, but it ain't no lie, baby, bye, bye, bye. Oh. Är den inte så farlig? Nej. Vad smakar lite? Jag tar lite lite. Jag ska ge den. Nej, jag ger den mig. Vill du ha? Johanna vill ju ta med den. Nej, men hellre. Jag ska inte dricka den. Nej, det är inte. Det är bara för att han bor i Byske. Vadå? För det finns ingenstans att spänna. Jo, han måste stoppa i. Nej. Ni måste. Casino-styr. Ja. Luka, Frida. Vad? Vänd fast dig. Ja, men jag har det. Funkar inte riktigt. Jo, men det gör hon. Nej. Frida kan ju ljuda. Hon skrattar så mycket. Ja. Är ni med? Ja. Är ni med? I'm being a naughty girl. Woo! I'm being a naughty girl. Det är det enda vi kan. Och så sen syns ju att den här snusen som man har gjort kudden i vart fall 6 timmar. Åh, herregud! Ta kort då! Det blir jag! Varför måste jag sitta med alla brand? Det är jag inte. Jag är visst, det är jag som sitter på kanten. Men det är ändå jag som sitter på kanten. Det är ändå jag som sitter på kanten. Tack! Vill du ha hjälp? Jag vill ta en ram. Jag kommer tillbaka från Johan. Nej, jag låts nu! Vad fina ni var! Jättefina! Jag fungerar Johan. Helt bra. Johan, du är på fel. Du kan sluta. Johan, sluta med fingrar. Du är på fel. Alexandra, om inte du har beställt grejen nu, då äter jag din. Fattar du det? Angelica kommer att döda mig om inte jag har beställt hennes veggiebiff. Det har du, Alex. Det har jag ju, Alex. De är ju där. Där är ju våra. Veggie. Här är våra. Ja, de är där borta. Men det är för att vi inte ska köpa. Alltså, det luktar gott. Man blir lite horny här. Daniela, hon träffar en salt och peppar till det. Du luktar säkert jättegott, men... Alltså, Johan, du luktar säkert jättegott, men det är fortfarande salt och peppar. Ja, men jag tror att Alex, hon vet vad han luktar. En frisk doft av Alex. En frisk doft av salt och peppar. Nej.
Johan, du luktar säkert jättegott. Alltså, Johan, du luktar säkert jättegott. Under armarna. Han luktar jättegott. Du luktar säkert. Johan, vad har du sprutat på dig ikväll? Fråga mig. Säg inte Zlatan, då blir jag ledsen. Fråga min jävla hos hur luktar Zlatan och... Nej! Du luktar säkert David Beckham. Och Zlatan med va? Nej, han luktar jätte... En blandning. Alex försöker försvara det här nu. Ja, ja nu kommer Alex. Nej, här jag köpte den där parfymen, du förbered! Inte slappa honom.